Reverina, kom! Ni måste vara med här. Kom! Desura också. Kom! Lelelele, Prita, where de kiade? Justy, kom! Hela. Kan du ta det jalla? Test det du sibli jalla. Sibli vad du menar? Du menar typ allt där lördag på dagen. Den här hela lulio postgå där diga för best rose. Ladies bed early bro. Nästa nå. Det blir jag betyder att jag sibli vad du menar. Lördag det det tar ta och sibo. Må på lördag det det tar och lördag hela tar man bo. Lördag lördag har boka tal nå. Pale hepreda ku gade palo do camera ku gade ni oba chu gade ki w